Syntolkning av en animerad film där vi får följa med på en tågresa mellan Stavsjö och Lodby. Resan går genom ett landskap med tät skog, sjöar, åkermark och bebyggelse. Tåget kör genom en lång tunnel och ovan jord ser vi rådjur beta vid en sjö och rävar som leker i en skogsglänta. På flera håll går resan parallellt med E4-an. För att Sverige ska fortsätta att utvecklas måste järnvägen rustas, moderniseras och byggas ut. Vi gör det nu och det blir Sveriges nya järnväg. Idag är det trångt i spåren samtidigt som fler vill åka tåg och mer gods behöver transporteras. Nu påbörjar vi utbyggnaden. Ostänken är en 16 mil lång dubbelspårig järnväg mellan Järna och Linköping. Den nya järnvägen möjliggör för fler tåg, hållbara transporter, smidigare och tryggare resor samt större arbetsmarknadsregioner. Så här kan det se ut på sträckan mellan Stavsjö och Lodby. Välkommen ombord. Resan börjar. Sträckan börjar i skogen vid gränsen mellan Sörmland och Östergötlands län. För att skydda landskapet, minska buller och minimera barriäreffekter, alltså när människor och djur får svårt att ta sig över, går spåren nära E4-an. Strax före Kolmårdens skogarna går spåren in i vad som blir en av Sveriges längsta tågtunnlar, 8 kilometer lång. Området ovan tunneln är viktigt att skydda. Här finns vidsträckt skog, flera sjöar och Getåravinen. Det är också en plats för friluftsliv. Tunneln går vid sidan om den djupa sjön Skiren. Det är en populär badsjö som också har sällsynta växter och djurarter, till exempel sjösyrsan, som man tror härstammar från istidens smältningstid. Tunneln mynnar ut i dramatiska Bråvikenbranten som bildades av rörelser i berggrunden för nästan 600 miljoner år sedan. För att minska ingreppet i landskapet går spåren parallellt med E4-an. Först över en lång bro över Nyköpingsbanan och Nyköpingsvägen och senare vid Björnsnäs går spåren på bank genom Malmölandets vidsträckta öppna odlingslandskap. Söder om Björnsnäs går Ostlänken under Krusenhovsvägen och fortsätter sedan parallellt med Södra stambanans spår in mot Norrköping. Trafikverket. Vi gör Sverige närmare. Trafikverket.se/Ostlänken